Hej och varmt välkommen till Gatuslang Freestyles. Mitt namn är Pontus Gustafsson och vi har en riktigt tung MC här i huset idag. Res. Hey. Välkommen. Döda den här skiten nu. Let's go, champ. Yeah. Okej, bakis flow. Huh? Svart allt, svart jacka, svart keps, svart block, svart bläckpenna, skriver svart text. Svarta skor, svarta jeans, svart humor, svart kuk, svart allt. Till och med Gärin var svart sjuk, svart listad, svart lur. Svarta lakan och jag snackar, svarta parar köper grönsaker på en svart marknad. Svart får, tung som ett svart hål, förbered dig för en storm som du sett ett svart moln. Tålig som en svart boxbi, önskar tiden kunde bli stannad som en ung svart man i en sportbil. Och svart bälte i svart mans tid, 5 minuter sen drömmar om en svart M3. Rom och kolla något svart bubblar, en svart taxi tas till en av staden. Svart klubbar, svart lunga, svart stil, svart ända in i märgen. Svart allt som om det är den enda färgen. Som liten var jag snäll, som en liten svart nalle. Något ändrades efter jag blev kallad en svart skalle. Svart nackad, svart farsa, sippa från en svart flaska. Om jag dör och kremeras kommer jag lämna svart aska. Rusar in i gamet som en krallig svart tjur. Alltid löpt om det lyst blått som vitt av svart ljus. Svart slang, svart snack, trivs bäst i svart natt. De skyller på otur för jag är en svart katt. Skyhög svart halt. Superfresh när mina svarta sneakers snuddar svart asfalt. Svart allt fast limmad i en svart dimma. Vill inte få skäl att sälja min själ, för gör jag det säljs min själ svart. Någonstans där de skäl snabbt. Flytt big stad svart, sig hink gräs svart. Klick klick präs svart. Svart stil svart ända in i märgen. Svart allt som om det är den enda färgen. Mannen jag är kall, det är vinterkylan. Inte ätit eller sovit, jag har inte vilat. Mina dagar så ingen leash, jag kan inte styra. Alla har prickar på röda, det är nyckelpiga. Se på gamet, tänker ingenting speciellt. Hör på barsen men det är ingenting speciellt. Ingenting speciellt. Om det inte är Ison Fille eller Rez är det ingenting speciellt. In this bitch nu finns det inga som är säkra. Svåra rappare på sätt inte ens tiden kommer läka. När det hasslar eller fastnar, lita på att vi ska äta. BBV till hela världen med jag rappar alltid sätra. Jag är en halva till en hel, nu blir de helt av halva versen. Mr. Svart allt men jag tar cash i alla färger. Inte på en flex, top 5 i hela Sverige. Levels to this shit, jag levlar upp och ingen märkte. Press på varje producent, den är fett hård. Caps låg, broder chef res. Jag har messås, pappa till dem alla svart på vitt som en streckkod. Paya för en feature och det är du som blir en gäst då. Uber genom gatorna jag växte upp och hängt på. Kommer aldrig glömma blickarna som de har slängt på oss. Tar alltid några steg längre än du tänkt gå. Hämta bara bensinen, vänta bara tills jag tänt på R.E. sen jag länkar MB. Choppa upp den felfritt, försöka finna 5 fel. Holland i min lunga, Sverige i min koppdag. Jag är inte Kendrick, men jag är på toppdag. Flowet är oändligt, ger dig bara känslan. Och det kan bli känsligt, för det är vad hon älskar. Spela mig på tuben, kommer hem snabb. Har en på repeat när hon är ensam. Droppar bara ett datum och de längtar. Yeah. BBV, niggas vet, gjorde skiten till en verklighet. Från idén, meditera med en mikrofon och en gås, öppna dörren utan några keys. Du är låst, jag försökte vara PK, men den här var CP. Borde bara se på, som jag var på TV. Det finns ingen du kan ge en väg. Vägen som jag är på leder bara till mer cash. Hold up, fuck och snacka, ducka suckers, har en tid att passa. Hassla eller fastna i mitt mantra, mina G's är där för gris på tracks. Så clean, så fresh, we out som cast. Yeah! Välkommen till Gatuslang Freestyles. Tack så mycket. Jag fick komma. Ja, du är lite bakis idag. Bror, ja, jag var på trädgården igår, 360. 360 hade ett event där, det var dit. Jag sa att du skulle ha bars redo, du tog fel bars alltså. Men det gick ju bra här idag i alla fall, eller hur? Ja, vi krigar på. Ja, men du är ganska mycket nykomling i någon svensk rap. Väldigt produktiv, kommer väldigt mycket. Men var kommer du ifrån? Var jag kommer ifrån? Som ort? Ja, alltså typ såhär, alltså, du dök upp från ingenstans. Vad har du hållit på med din hemliga kittel och kokat upp? Din shit. Jag har varit i köket och whippat upp Chef Rez, nej men... Jag har hållit på länge, alltså. Jag kanske rappat i 10 år. Men det är bara nu de senaste 2 åren som så här, jag har varit mer
seriös med och droppat musik och grejer. Men jag har rappat fett länge. Ja, och jag vill ju ha med dig i den här serien också för att jag hör att du har bars. Du är född 94 då och är kanske lite av den nyare generationen, men det har ju kommit en betydligt senare generation. Du är inte så himla ung längre. Ja, nej. Jag ser det typ som J. Cole. Det är middle child vibes nästan. Jag är inte från den äldre generationen och jag är inte typ med 16-åringarna nu heller. Nej. Så det är ändå så lite... Men vad har du haft för förebilder med dig då, textmässigt, och som har fått dig att bry dig om bars och hamna där du är i ditt skrivande idag? Allt möjligt alltså. Jag lyssnade mycket på New York rap när jag kom in i hiphop. Så New York Bootcamp Clique, Sean Price, han var en av mina favoritrappare. Han är också fett teknisk med bars och allting. Så det är bara the craft in general. Alltså, jag är bara ett stort fan av bars och hip-hop och flows och teknik och allting. Så jag ska bara... Jag vill alltid så här, när jag lyssnade på musik innan, när jag var yngre, så var jag alltid så här, när någon sa någon crazy bar, då jag vill så här, veta hur man säger någonting. Jag vill kunna säga någonting crazy. Så här, som folk bara säger, damn. Har du något exempel på något crazy du har lagt genom åren som sticker ut? Som man bara, oh, rest. Shit, så han det där just nu. Jag har en spot där, men jag vet inte. Eller om du kommer på någon annan rappare så har han sagt att, så här, som, vet, någon rad som bara ekar i huvudet när du går och lägger dig på kvällarna eller går upp på morgonen eller så här. Bara för att du säger det så är det helt tom. Jag menar bara sådana här bars som är såhär, damn, hur fan kom han på det där? Och du vet så här. Men jag vet inte, det är svårt att säga just nu. Bara ja, men hur arbetar du då när du skriver dina texter och dina bars? Jag lyssnar bara på beats och vibar alltså. Ibland skriver jag, ibland så punchar jag in och bara spelar in del efter del, du vet. Men det är mest bara vibes. Ja. Grymt, men... Jag tänker inte så mycket på det alltså. Ja, ska vi ta en liten skogspromenad eller? Jag bangar inte. Låt oss. Grymt att du kom hit till Gotland. Vi drar iväg direkt.